Down to an earth. Ready to race. Du är inte ute. Det blir lite av en 5-0 som är stolt här. Jajamän. Se om det ska komma ut på andra. Är det Sörensen eller Mikael Grahn? Det är Sörensen. Kommer Benny Olsson också. Vi var med i leken. Benny Olsson på tredjeplatsen. Då har vi Christian Klang in på alternativspåret. Kommer ut på sjätte man. Men i ledning efter ett varv, Martin Lilleblad, följt av Mikael Sörensen. Kommer Sörensen på insidan, eller? Nej. Tredje plats, Benny Olsson. Mikael Grahn på fjärde. Åh! Oh! Tvåhjuling med 1500. Då är Mikael Sörensen i ledning, följt av Mikael Grahn. Och Henrik Månsson, Christian Klang, Benny Olsson. Och Martin Lilleblad. Där gick Benny Olsson in på alternativspåret. Lilleblad upp på femte istället. Mikael Sörensen i fortsatt ledning. Följt av Mikael Grahn. Henrik Månsson, Christian Klang, Benny Olsson, Lilleblad. Då har ni från här Sörensen. Då har vi Grahn in på alternativspåret. Kommer ut som fjärde man. Då har vi Henrik Månsson upp på andraplatsen. Då har vi Lilleblad in på alternativspåret. Mikael Sörensen ledning. Följt av Henrik Månsson, Christian Klang, Mikael Grahn, Benny Olsson, Martin Lilleblad. Där har vi Sörensen in på antispåret. Det ska inte vara något problem att komma ut ledningen igen. Nej, det var det inte. Då har Henrik Månsson in på antispåret. Där har vi Klang upp på andra plats. Mikael Grahn, tredje. Snurrar Benny Olsson. Ja, vi lider bara upp på femte. Fortsatt ledning. Mikael Sörensen. Med Christian Klang. Med Mikael Grahn. Henrik Månsson, Martin Lilleblad och Benny Olsson. Undersöda efter Christian Klang. Han behåller sin andra plats. En målflagga. 18-0 seger för Mikael Sörensen. På andra plats kommer vi få in Christian Klang. Mikael Grahn, Henrik Månsson, Martin Lilleblad och Benny Olsson.